Syntolkning av filmen Gustav Larsson, en statares liv. Jag som syntolkar heter David Hansson. Filmen börjar efter syntolkningsintroduktionen, som är 1 minut och 37 sekunder lång. Berättelsen berättas av en spikerröst, personen syns inte. Återkommande genom filmen berättar även Kristina, Gustavs barnbarns barn och riksspelman. Kristina är en äldre kvinna med ljus hy, mörkt kortklippt hår, grön kofta och röd blus. Ibland spelar hon fiol, klädd i en beige linneklänning. Bakom henne syns ett förkläde av skinn uppsatt på docka. Kristina sitter i museets magasin framför ett bord med Gustavs fiol och ett gruppfoto. Gruppfotot återkommer vid flera tillfällen i olika utsnitt. Det är ett svartvitt inramat foto taget utomhus framför en gärdsgård 1915. Män, lantarbetare i olika åldrar är uppställda i två rader. Två pojkar sitter framför. Alla är arbetsklädda med skjorta, överrock, huvudbonad, grova stövlar. Till höger om mitten sitter Gustav Larsson. En äldre man med mellanlångt yvigt helskägg och kisande ögon. Händerna ligger i knät. Ena tummen är omlindad. Han har ett förskinn, ett förkläde av skinn, med lite trasig kant. En röd parstuga och landskapsbilder förekommer ofta i filmen. Parstugan ligger i nederkanten av en ekbacke med en åker framför. Ibland visas föremål och arkivmaterial från Gustav. Arkivmaterialet är gulnat med handskrift från slutet av 1800-talet. Filmen börjar med en grusväg kantad av gröna träd i motljus, följt av svartvita ansikten och detaljer från gruppfotot. Gustavs fiol, sliten, gruppporträtt liggande på bord. Kristina From spelar fiol i magasinet. När Kristina var liten fick hon höra talas om Gustav. Christina, det var när hennes morfar berättade om sin pappa, nästan varje kväll. Det var fascinerande historier om en annan tid. Gruppfoto, Gustav. Över 100 år har gått sedan han satt här framför kameran. Helbild. Startade vid ett hovsäteri i Björnlunda. De var många som arbetade med herrgårdens djur och jordbruk. Med rejäla arbetsskor och skinnförkläden till skydd, så gott det gick. Gustavs lindade tumme. Han har här hunnit bli en av de äldsta arbetarna på gården. 70 år gammal. Gustavs ansikte. Men när han en gång flyttade hit var han ung och stark. Nygift med Hedda och sonen Albert på väg. Rostig dörrklocka med spindelväv. Året var 1878. Den lilla familjens bostad bestod av ett röd rum. Röd parstuga med vita fönsterfoder. Maten lagades över öppen spis. Det enda rummet fick fungera som både kök, vardagsrum och sovrum. Och de var inte ensamma i huset. Tre familjer bodde här. Boendet var en del av lönen. Han fick också mat i lön. Det var råg och vete och korn, ärter, sill, mjölk och en späd kalv. Höns gav ägg till matlådan under en arbetsdag på åkern. Liten äggformad matlåda. Lite kontanter betalades också ut. En årslön på 83 kronor. Men den summan skulle minska lönebok, med åren. 73 kronor. Det fanns en tydlig hierarki mellan Gustav och godsägaren. Kristina har många historier om när Gustav sätter sig upp mot godsägaren. När han har det här förskinnet på sig, även en varm sommardag. Gustav med förskinn. Tydligen en oerhört varm sommardag. Så kommer då ägaren till gården, major Broms, och läxar upp Gustav. Och säger att ja, idag är det så varmt så nu ska Larsson inte ha det här förskinnet på sig. Det blir alldeles för varmt. Men då är han lite obstinat. Så då säger han, jo det ska jag ha, säger Gustav. För jag ska säga majorn att jag har så kall stuga. Så jag får så mycket frysa om vintern. Så nu tänkte jag att jag skulle värma mig. Kristina ler. Ett brev från Heddas syster i Småland. Arkivmaterial. Det är 3 år sedan de hörde senast.
Hon grämer sig och undrar varför de aldrig skriver. Det är också väldigt rörande. I något av de här pappren så skriver han själv, nu har jag glömt bort till att skriva. För han skriver inte så ofta då. Gustavs skrivövningar. Gustav övar på sina R. Många ord upprepas flera gånger. Han gick i skolan, men sen skrev han allt mer sällan. Men att kunna skriva brev var viktigt. Hur skulle man annars kunna hålla kontakten med släkten? Gustavs namnteckning. Han verkar envist kämpa för att hålla liv i det han lärde sig i skolan. Parstugan, sommarkväll. Men när fiolen plockades fram var han flink i fingrarna. En skicklig spelman. Och ibland röjde man i stugan och ordnade dans. Landskapsvy över sjö, sommarkväll. Kristina, Gustavs fiol. Det berättas också om att den här fiolen köpte Gustav när han var dräng vid Finnvik i Frystuna socken. Den hade legat under en gustaviansk säng i 45 år. Och jag vet inte om det var i den vevan som han började spela. Det kan ha varit så. Och att han var lättlärd och lärde sig snabbt. Gruppporträtt. Fiolen ligger över hörnet. Landskap i dimma. Men en höst förändras livet. Jorden är lerig när han går bakom oxarna och plöjer. Vatten rinner in i stövlarna och kipar mellan tårna. Han blir förkyld och drabbas av livslånga problem med hälsan. Han är ofta sängliggande, oförmögen att arbeta. Dammet från jorden och djuren hjälper säkert inte mot astman. Parstuga i dimma. Det är nu lönen sänks. Gammal laggård i dimma. Hedda får ta extra arbetspass på mjölkpallen. Laggårdsfönster, slitet och trasigt. Kanske var 1885 ett särskilt svårt år. Handskrivna anteckningar över sjukdagar. Vad fanns det för hjälp att få från den enda läkare som fanns i dagar härad? Dystra landskapsbilder i dimma. Gustav prövade flera olika kurer. Kurer som läkare nog skulle kallat kvacksalveri. Reklam för engelskt mineralextrakt från 1920. En svag man med kryckor avbildad. På andra sidan, samma man, stark och upprätt. I tidningen annonseras det för en apparat. Den skulle kunna bota allt möjligt. Med hjälp av elektricitet. Reklam för elektrogalvanoapparat. Annonsen riktade sig till de som vore i en alldeles förtvivlad belägenhet. Gustavs elektrogalvanoapparat i trälåda. Apparaten kom med posten runda metallplattor för 10 kronor och 55 öre. Ungefär 2 månadslöner för Gustav. Men sjukdagarna fortsätter. Flera gulnande papper med handskrivna anteckningar över sjukdagar. Parstugan, neddragen rullgardin. Handskrivet brev. 15 april 1920. Ett av de sista spåren efter Gustav. Ett brev med prydliga bokstäver till sonen. Jag vill bedja dig att om du har hälsan, att du får hem om söndag. För jag är så dålig, så jag tror att jag inte har så lång tid här på jorden kvar. När hösten kommer är det slut. Landskap, kväll, åker och skog. Molnigt, solstrålar bryter igenom ovanför skogsranden. Gäss flyger över träden. Nu är Gustav borta sedan länge. Men ekot efter honom finns kvar. Han blev den första av flera generationer spelman. Svartvitt foto, 7 personer med instrument, fiol och dragspel. Kristina var 9 år när hon började spela på Gustavs fiol. Som sagt, hans repertoar blev aldrig nedskriven. Kristina och Gustavs fiol. Men
jag vet ungefär vilka spelkamrater han hade haft som var något yngre. Och de hann bli besökta av upptecknare. Så i en del utgåvor så finns faktiskt repertoaren därifrån Björnlunda nedskriven. Så där har jag liksom kunnat gått och hämta den i efterhand. Och då förstår jag ju, jaha, det var det här han spelade. Välordnad låda i museets magasin. Nu finns spåren efter Gustav i museets magasin. Det är en historia som annars ofta inte syns. Som har funnits undan gömd i skuggan. Gruppfoto, Gustav. Spåren efter Gustav berättar om en statares liv. Före modern sjukvård och med hårda arbetsvillkor. Innan skrivkunnigheten var självklar. Men också om glädjen i musiken. Kristina spelar fiol. Landskapsbilder i kvällsljus, gröna träd, motljus. Vit text på svart botten. Kristina skänkte Gustavs berättelse, foton och föremål till Sörmlands museum 2020. Rullande eftertext. Gustav Larsson, en statares liv. Josefin Svensson, berättare, manus, foto, klippning. Medverkande Kristina From. Musik framförd av Kristina From. Marsch från Luggosocken. Polska från Björnlunda. Här dansar jag med Stora Kersti. Vals från Björnlunda. Arkiv Sörmlands museum, Kungliga biblioteket. Ljudmix Martin Sandström. Grading Mikael Rosén. Tack till alla lärare och kursdeltagare, kollegor och Kristina From. Högskolan Dalarna. Sörmlands museum 2020.